Jag heter Jenny Ekenberg och jag har kurs för Studieförbundet Vuxenskolan. Min kurs heter Loppisbordets hemligheter. Där får man veta det mesta kring vad som fungerar på loppisar. Dels hur man håller i en loppis, vad man ska tänka på när man går på loppis och vad man kan hitta för fynd på en loppis. Så vi pratar väldigt mycket om föremål och föremåls olika värde. Hjärtligt välkomna till min kurs, Loppisbordets hemligheter.